ska tvinga dem att fatta att vi finns kvar och att det än idag måste bli ett slut. Vi ska tvinga dem att fatta att vi finns kvar och att det än idag måste bli ett slut. Och dessa mord och sprängningar av hus. Att vi håller på att bygga ett nytt hus. De vägrar att inse att vi finns kvar och att vi håller på att bygga ett nytt hus. Men det är nog betong som ingen kan spränga och vi ska skydda våra kamrater. I detta hus.